gästerna i blått och vitt som inleder den första halvleken. Så har vi då Trollhättan i sitt svarta ställ med lite röda detaljer. Bällen så behöver vi ju kanske då Trollhättan gå för det lite mer än vad Oddevold kommer att behöva göra, vilket de säkerligen har satt på anteckning. Högre press här av gästerna som höll på att resultera i det bättre. Surmati var med och lugna ner lite grann. Får tillbaks bollen i det här läget och det är lite mer öppet ute på vänster där Limatainen finns. Två bollskickliga lag, helt klart. Två lag som inte har problem med att ställa om heller. Här vinner Surmati tillbaka bollen. Ja, nu kan det gå snabbt undan här. Glickar Benson söker Tilly men kom sig lite grann. Här smäller det på något som Kersmanovic släpper och då passar Oddevold på att fylla på med spelare. Vi har matchens första hörna. Långt sådant också som resulterar i vad då? Ett avslut på mål, en räddning och... Nej, han har mot första stolpen den här gången. Men den nickas undan. Vic. Mehovic. Det är ett alternativ, får bollen lite för långt ifrån sig. Fördel för Trollhättan antagligen när de vinner tillbaka. Lyftningen även den här gången på bortre. Rensningen hos Tilly, men Surmati. Tilly på språng, ah, får in den här på, oh, här finns det läge! Många dueller på mitten här, där det är väldigt många. Första touch här och så går det undan. En bra boll ut på vänsterkanten för Snipp som skickar in den. Det var nyckat av Engelbrektsson. Touch av Karlsson. Vinner också Kasimovic hem. Surmati har klivit ner och tagit handposition. Surmati gjorde matchens enda mål senast mot Ljungskile. Så det är derby aura kring de senaste omgångarna här för både Trollhättan och Oddevold. Jag sitter grann ännu en gång. Malai på rätt position, undan nickat. Nästa läge Surmati som skickar långt. Knuff i ryggen och frispark för. Ja, Surmati lyckas nästan. Den lilla knepiga positionen han befann sig i där. Ingen frispark här för Trollhättan. Surmati är stark. Det är även Tilly som är rätt vänd och sätter den här bollen bra.
vilket läge för Oddevold att utjämna siffrorna. Fint spel här av Trollhättan. Väldigt många lag som senare tid har spelare som Aje, Kasumovic, Soromatti lyfter ut den här bollen på vänsterkanten där det väldigt ofta har funnits yta för Rundqvist som också inblandat. Tillåts till att sparka igång den här hörnan. Den nickas rakt ner. Soromatti. Mbaye nära och lyckas lägga upp den för ett avslut istället. Åt andra hållet en bra slagen boll. Mehovic tittar ute på vänsterkanten. Där är det tomt. Ingrid Berntsson försöker också söka den passningen. Men det är så bra jobb i försvaret. Bara för någon minut sedan för FC Trollhättan. Limetainen lyfter in den här. Undan med bollen mot Soromatti som avslutar. Inte lika säker på sin sak. Kasimovic lite stressad. Lyckas ändå på något sätt lösa det där. Soromatti blir av med bollen i ett väldigt farligt läge. Nu är det 3-2. Oddevold fortsätter ånga på. Vill ha fler mål innan halvleken slut. Ygglikar Berts! Kommer med största sannolikhet att trycka på lite extra nu. Han tar sig runt på något sätt och tittar på Berntssons löpning här. Oddevold vinner bollen igen. Tilly lyckas nästan trassla sig förbi. Så har vi Kasumovic som ligger kvar. Ligger ut på högerkanten. Mbaye finns tillgänglig för att få tillbaka den bollen. Inspel på ett. Rakt i ansiktet undan. Soromatti på nästa boll. Mbaye hjälper till. Soromatti som dock ansluter från Superettans spel. Ja, titta på den här löpningen från Glickar Berntsson som är lite osäker på vad han ska göra. Vrider och vänder och återigen ut på bortre. Den nickas rakt ner. Så är det undan ännu en gång. Snibbe där och Soromatti. Den mannen som skickar en lång. Även perfekt liten skarv. En skarv som behövs i ett sånt läge för att ställa till det för vilken keeper som helst. Men inte Ekman. Inte där. Och liksom poängtappen också för Oddevold. Inte mot några bottenlag utan man har förlorat poäng mot Falkenberg, mot Trollhättan, mot Ljungskile. Har resulterat i förlust och ändå är oavgjort. Så att ja, det är inga dåliga klubbar man har tappat poäng mot. Här kommer man för mer och det är så när. Ingen bra första touch. Inte direkt någon kompispassning heller. Kalodra halkar till och viktigt att Soromatti lugnar ner det där. Var lite för tjongigt för stunden. Kasumovic med en bedrövlig mottagning vilket öppnar upp här för Oddevold. Men Kalodra vill lite för mycket och Soromatti fortsätter att städa. Säkerligen. På Snibb som ligger lite och nosar ute på vänsterkanten. Här försöker Axel Pettersson. Soromatti. Lyftning. Ja, det är inte helt över det här anfallet. Soromatti. Jagas av Kalodra. Tar hjälp av Limatainen.
Äntligen spelklar nu för Trollhättan. Han inblandad i det här direkt. Fabio skickar bollen långt. Mihovic är kanske lite för kylig i det där läget. Suramatti hårt uppvaktad i ryggen. Någonsin nu att man får in en reducering här. Limatainens hörna resulterar i att Trollhättan kan få en ny chans. Lyckas inte peta den där vidare. Då är det Karlin istället som är med i det här läget. Roddevold kan ställa om lite grann. Mer Roddevold. Kalodra. Ja, det kan bli bra det här ändå. Även om man inte får rätt träff på den där bollen. Direkt har resulterat i något. Titta, här är det nära. Mera Trollhättan som får sett lite. Ado söker vägspel med en fin vändning istället av Mbaye. Ja, nu borde det väl vara en frispark. Hotar något markant. Suramatti tar några extra kliv och lyckas lyfta in, men det är undan återigen av Oddevold. Ja, det är så bra, Suramatti. Kasimovic. En passning. Kasimovic. Det är bara två spelare in i straffområdet. En Bayer får han vända upp. Vad hittar han på? Han hittar Suramatti i alla fall som förlänger ut på vänsterkanten. Hårt och lågt kommer den här bollen in. Men den resan tar snabbt väldigt, väldigt... tar slut väldigt, väldigt snabbt. Som inte lyckas få fram den här bollen. De löser det här. Läser det bra. Ja, det krävs mycket nu. Ja, den nickas ändå in. Återigen för få alternativ in i straffområdet. Men Trollhättan slutar inte skicka in de här bollarna för ett mål. Det kan ställa till det lite grann för Odde. Suramatti, hur långt ska han komma här då? Suramatti, det är en brytning av Mihovic trots att han... Suramatti... Bra slagen boll i djupet. Fjärde under säsongen. Mycket varmt välkomna ska ni vara hit till Elfsborgs IP. Trollhättan som ju siktar på att ta sig tillbaka till Superettan. Nu ska jag säga tillbaka, det var ju några år sedan. Spelstil. Bra gjort. In i straffområdet och så fortsätter han lite för mycket. Kan man tänka. Försök. Ganska lågt med hela laget i Kile. Backen där med.
Sydsvenska kuppen mot Landskrona. Blev hela 0-4 i den här matchen. In i mitten igen och så missas rensningen. Aliev skjuter på Ljungskile-spelare och då är det nytt skottläge. Studsar potentiellt lite obehag. Lite problem med de situationerna faktiskt. Aliev kommer ner och då är den Bajen som spelar vidare till Lima Tainen. Skott. Ja, det är Marcus Karlsson efter Lindholm Kåne som slog in bollen. Trollhättan och Ljungskile. Eller Mala är det ju. I mitten med det. Fortsatt, jag har sagt det några gånger nu, men det är väldigt tråkigt. Nästan i Trollhättans offensiv. Maja. Han kommer förbi i det läget, Sormati. Och så konverserade lite efter den här situationen. Liksom tar så bort av Olsson rätt ut i mitten, Montagna.
igen. Maj letade passning in. Så ganska ensamt för försvararen. Och så mycket som är ganska så enkelt. Det var ett par lägen för en 5 minuter sedan när de verkligen började skapa lite trollet, men slagen mot Malaj. Ganska mycket avbrott också i den första halvleken. Spel aim. För här är Olsson på väg framåt. Han kan nästan komma fri. Han går inte in helhjärtat. Marcus Karlsson hade vi där, nummer 19. Som har med ett tag i den där backlinjen, Montagna. Knuff som delas ut till Reljunovic. Reljunovic. Som lyfts upp mot Malaj. Passningen är från Sormati. Oerhört raka 4-3-3 uppställning. Och det är väldigt svårt för Trollhättan att ta sig i. Så går vi i nästa sekvens. Smäll. Inte blåst. Sindrić. Spelar man ganska snålt, Sormati.
boll. Sindrich. Tar han in på det. Hauder, skottläge! I mål! Lundpallingen var arg på att det stod för många spelare i muren, tyckte han, av hans spelare alltså. Sormati fick ju tillbaka en retur rätt så nyligen och det gick ju riktigt bra. Adu! Offside. Sormati. Kommer loss från sin bevakningsspelare. Nu är ju en Chile spelare i vägen. Går inte framsatt. Nick ner av Aljev och så boxar han undan den Sims. Kändes som man kunde gjort det där lite enklare. Ja, det är nästa match avsparkstid den 11 september, en vecka dit alltså, måndag nästa vecka. Dryga 10 miljoner i elitstöd mot 0 kronor för division 1-klubbarna. Marcus Karlsson. Hela tiden spelbar där ute. Ingen frispark och då kommer det ett läge. Ett skott i bug av. Borde få frispark men det får han inte. Nye från Dalkurd. Spelat samtliga minuter. Så här långt. Den undan en sats från Moddevold. Och vad blir det av det här? Hugo Tilly på språng. Och gjorde ju 15 mål i fjol i division 2. Ja, man är skickligt i Oddevall. Axel Pettersson kommer långt. Marcus Karlsson. Surmati. Det är långt borta att Relanovic kom igenom. Bernhardt
Men han stoppas istället. Surmati håll ut till som en rundkvist från 11 meter. Men domarna ska också ha med sig soft penalty i bedömningen. Står ju bra placerad. Reglerna är tydliga att om ett lag har bollen under kontroll och domaren blåser av så ska man också få starta med det. Abadid. Bromsas upp, stoppas upp tillfälligt. Och sen Trollhättan som kan ta tag i den där. En tuff, tuff satsning. Och har vi Martins första gula kort, den mån tro. Skott som blockas. Spelar man fint, tar sig in i straffområdet. Hålls. Limatainen boxar undan den. Men inte över den. Lyfts in på nytt i straffområdet. Och då kommer ett skott och den där blir Ekman med en lång inspark. Limatainen kommer inte åt den. En gång i tiden bärande spelare i Ljungskile superettan. Bernhard håller den i spel. Det var skickligt gjort. Tornblad. Kommer en vidare frispark. Ja, första läget tecknar domaren för. Kaludra blev irriterad. Menar på det var väl ingen frispark. Betydligt högre nivå i den norska elitserien. Ja, det är lugnt. Menar domaren Kassus Garzali på det första läget. Och sen vinner man en boll igen. Bolltapp. Karlsson skickar upp en lång boll. Men rätt på. Bernhardt som sätter fart. Har med sig Maxel Pettersson. En liknande läge när Ali vart avblåst. Konsekvent domarnivå så här långt. Med bara 5 minuter kvar av första halvleken. Gant klack från Malai. Mark Linde där och agerar bollkalle. Tappar Surmat i bollen. Och det var som att haft det mesta av en bollinnehavet. Som mest av de heta målchanserna. Nu kommer man på nytt in i straffområdet. Undan sen från Liban Abadid. Karlén. Skickligt gjort från Axel Pettersson. Tornblad. Tilly. Ja, är vi på stopptid under första halvleken. Kan det bli någon ytterligare målchans? Montro. Falkenberg. Och en förlust mot Eskils Minne. Det var den 22 april man föll. Och tappade poäng senast. 5 raka matcher, 14-0 i målskillnad. Rapporterade samma båda elver som startar matchen. Samma elva som startade matchen. Bernhardt har ju stått för en fin halvlek. Varit pigg under första halvleken. Karlsson under första halvlek. Varav den första på Sulman Surmati var riktigt ful.
satsning med en hög, hög sula i knähöjd. Varit klart bäst så här långt. Engelbrektsson och Tornblad väntar en aning för länge, för då är Surmati där med Kaludra och river och sliter, spelar vidare, fördelar boll, tecknar domaren Castro. Det var skickligt gjort. Fina säsongen till BP. Det blev 5 matcher i Superettan. Blev du lån till Lådevald under fjolåret. Det är en permanent övergång. BP riktigt. BP som har gått starkt, starkt som nykomlingar allsvenskan. Nekas man frispark. Det hade varit ett högintressant läge. Stället Oddevold, Kaludra sätter fart på bollen till Linus Tornblad som har... Domaren har vissa synpunkter på hur bänken sköt sig där. Lite ganska snäll på de där bänkarna för att vara ett prestigederby. Seriefinal mellan ettan Trollhätt. Bernhards. Elegant klack. Har det stopp. Lyft in i straffområdet mot Aliyev som inte kommer åt den. Det har fått så mycket bollar att jobba på. Den första timmen skjuter kungen. Lyfter Bernhards in den. Får den sen tillbaka. Kan Noah Bernhards komma till avslut? Nej. Hållet finns det krafter för Kaludra som är så skicklig och så kylig. Det är de Kaludra. Det var mer med tanke på att det blivit 2 mål och den här händelsen med när Norrby spelare faller. Här kommer hörnan. Andra bollen skjuts och Matti reducerar i minut